Tjena allihopa och varmt välkommen till en ny video här på min YouTube-kanal. Ja, då tänker jag göra en ny video på YouTube här nu. Jag ska faktiskt testa något Halloween-kista. Jag har sett många YouTuber har gjort detta. Bland annat har jag sett familjen Brattäng har gjort en sån här video där de testade Halloween-gifter. Här hade de en sån här med, jag tror de hade sån här med. Med en tälj ut och cykla. 185 gram. Men jag står inte vad det är, men man ser lite grann vad det är här i dag. Avslöjer lite grann gör de. Men jag kommer nog inte testa allt. Om det är sån här popping candies, då kommer jag inte testa, för jag hatar sånt att göra. Så det kommer jag i så fall ge bort när det finns. Jag tror att det ska finnas sådana med. Men vi testar det som är lite Halloween-aktigt tycker jag faktiskt. Så att, ja. Jag tror man har en liten sax med här som man kan öppna. Oj. Jag tror bara en sin bryta på den. Hur har de fått ihop den här? Jaha, nej. Men vad är detta? Ah. Ah. Här ligger den sånt här. Man får gärna rätt mycket effekt faktiskt. Det var en popcorn, det ska jag inte äta på. Okej, jag kan börja. Vi kan se vad det här var för någonting i. Den här gick på 49 spänn. Men det är helt okej värt priset. På så mycket ljus i. Det var det. Man fick med en sån här poppin, Halloween poppin candy. Den här, men den här kommer jag bort. De här gillar jag faktiskt inte om. Den kan ligga i kistan. Sen fick man med 2, 3. Man fick med 5 stycken sån här Halloween ögon. Jag tänker att jag ska testa en här i. Tänker jag. Så fick man med. Jag fick det. Fick man med 4 stycken olika klubbor. Det var en orange, grön, röd och röd. Tänker vi kan testa den. Med ett litet Twix White. Det kan alltid vara kul att testa. Jag tror inte jag har testat Twix White. Så den kan jag testa. Och fick jag med en sån här med Yummy. Jag vet inte om det kan inte är Halloween-aktig. Men det la jag för lite Halloween-grejerna. Så att, det var det man fick. Ett helt okej pris. Bara en sån här Twix kostade typ bara typ säkert 10 spänn eller 15 för sån här bara. Sån här påse kostar säkert en typ 20-25 spänn för. Var den. Ja. Vi ska försöka testa 3 saker tänkte jag. Eller vi kan testa 4 kan vi göra, för de här kan vi också testa tänkte jag. Det kan ju Halloween, men vi testar något tänker jag. Jag tänker att vi går ut på de här först. Gummy the paddles gummy room. Den testa. Så vad kan vi nu göra för här? Den är bara två färger. Nej. 3 var han. Jaja. Då kan vi lägga tillbaka den där sen så. Ja, vi testar den först. Så sådär. Smakar mycket kemikalier, men ja, smakar ju typ inte så jättemycket. Tog den här, va? Smakar lite blåbär. Smaka hallon. Smaka någon konstig smak till, jag vet inte vad smaka. Jo, lite päron typ. Som päron blir typ.
på den konsistensen. Ja. Det är inte bara att testa det på ett orange. Det kan inte ge. Vi kan nog testa. Vi kan nog ta den här. Den tar vi. Sådana här klubbar tänker jag vi tar. Eller vi ska ta den här. Så här med White Twix Choklad. Det kan vara... vi testar den här nu. Twixen White. Vit choklad på Twix. Kommer med två sådana här strängar. Två stycken i den. Luktar väldigt vit choklad mycket. Vi kan klippa en liten bit med saxen kanske. Så jag kommer inte äta upp hela. Så sådär inne i. Det kan ses jättebra med det i alla fall. Ja. Extremt mycket vit choklad för morgonen. Nästan lite för mycket. Man får den kräm man brukar ha. Den är helt okej. Faktiskt. Så att, ja. Tills den här klubban tänker jag. Man fixar olika olika färger. Då står också här nu, Happy Halloween. Happy Halloween. Jag vet inte vad som är fel som har ritat för dem. Luktar inte jättemycket, jag ser ut med hjärta. Smakar hallon. Seg. Nej. Det var väl inte. Alltså klubba är inte min största favoritgodis. Är det faktiskt inte. Nej. Ingen höjda. Okej, då tar vi sista gipsen. Ett öga. Och det, så, det här känns som en typ marshmallow typ. Den är väldigt, väldigt mjuk. Ja. Och sådär. Åh gud. Så har vi den i. Där. Alltså, helt okej. Men jag gillar inte den här godstänk när jag äter sådana fyllningar i. Jättesnopp på fyllningen. Alltså, tänk jag som en marshmallow-aktigt. Precis, då så smakar den också. Så att, vi helt okej sagt det också. Visst, på hela helheten, Halloween... Det var väldigt fin. Man fick gärna rätt mycket för pengarna. Det är säkert kul för de yngre barnen. Eller för de yngre, ja, men yngre ungdomarna. Ja, men alltså. Lite grann förväntningarna hade jag. Jag hade kanske inte jättestor förväntningar, men det var ändå lite som att leverera det. Man ska nog välja ut någon favorit. En favorit. Som måste nog ändå faktiskt vara. Twixen. Dessa. Och typ. Ja, men en av de här andra ögonen. Det är ändå helt okej. Så att det är typ det är mina två favoriter. Så att ja. Men jag hoppas att ni gillar min video. På min YouTube-kanal. Glöm inte att likea, kommentera, prenumerera på min YouTube-kanal. Så hörs och syns vi i nästa video allihopa. Hej då.